Vänliga hälsningar från Stockholm. Jag heter Margareta Cederfelt, president för Parliamentarians for Global Action, eller PGA. PGA är en organisation för parlamentariker. Och vi har fler än 1400 medlemmar från mer än 140 länder. Vi arbetar för i PGA mänskliga rättigheter, jämställdhet och inkludering. En av våra absolut viktigaste kampanjer handlar just om rättigheter för LGBT plus personer och syftar till jämställdhet. Vi är väldigt stolta över att få lov att vara medarrangörer till Copenhagen 2021 och LGBT plus Global Interparliamentary Assembly in August 2021. Jag hoppas att vi kommer att ses i Köpenhamn. Ser fram emot att träffas.